Var det givet att du skulle vara med i Melodifestivalen eller funderar du lite grann? Nej, det var ju inte det, men när jag hörde den så kanske jag funderade i en vecka, men jag hade nog egentligen bestämt mig för det redan när jag testade på den. Men jag kände att jag måste ändå landa i känslorna hemma och sådär. Okay. Är den svårsjungen? Ja, den är svårsjungen, det tycker jag. Alltså, nu tycker jag att den är ganska lätt, men den var svårsjungen. Det är en utmaning att just att gå från det här sköra till att bli explosivt. Hur tänkte ni när numret sattes ihop? Det är kristaller som kommer ner och åker upp och det är mycket ljuskäglar. Ja, jag ville stå i min egen lilla värld helt enkelt. Eftersom det är mycket vemod i texten, det är mycket känslor, det är mycket tankar som ska ut och mycket uttryck. Och jag ville liksom inte ha scenen på det sättet. Och då kom faktiskt Lotta Flitbeck och Maria Nyberg med den här idén, den här tanken. Som, där jag får bara liksom sväva runt i min egen lilla värld från början. Mm. Och sen så vill jag ha ett fantastiskt ljus. Mm. Bara, jag vill inte att det skulle vara så mycket grov eller vad man ska säga. Jag vill att låten skulle få tala för sig själv. Mm. Hur tänkte du klädmässigt? När vi pratade sist så sa du att det skulle inte vara fokus på det utan det skulle Nej, vara fokus. Nej, precis. Nej, jag ville känna mig fin. Och ha någonting som jag inte har haft på mig förut. Men jag ville inte att det skulle ta fokus. Jag ville inte att det skulle diskuteras kring det på det sättet. Mm. Du har till och med varit föremål för en krönika i Aftonbladet där var en kille som skrev om dig väldigt bra. Att du sätts under väldigt hård lupp och folk kritiserar dig lite grann för att du är för liksom, ordentlig och för påklädd och så. Men han ställde dig, liksom, tog i dig i försvar. Att det är mycket tuffare för tjejer. Upplever du att det är tufft som kvinnlig artist? Liksom, att man är under lupp hela tiden? Just stilmässigt. Det kan jag väl inte riktigt påstå så. Men det är klart att man får ju sina kängor. Liksom, och man är ju... Men det tycker jag att de flesta är egentligen som tävlar. För alla är nyfikna, alla är engagerade och alla vill säga sin åsikt. Så. Men jag kanske inte tar till mig det nu under veckan så för att jag tänker inte så mycket på det. Mm. Mm. Det var 9 år sedan du var i Linköping. Är det 9 år? Liksom, med för exempel. Du och jag mot världen. Bara ett litet minne därifrån. Vad kommer du ihåg från det, liksom, från det framtiden och hur bra det gick? Liksom? Ja, jag kommer ihåg att det första jag faktiskt tänker på det är att Fredrik han fick ha så mycket inlägg för skolorna. För att vi åtminstone skulle kunna vara någorlunda i jämnhöjd. Det är det första jag tänker på. Och sen var jag väldigt glad över att vi fick göra detta tillsammans. Att jag inte behövde stå själv på scenen. Utan jag fick dela hela upplevelsen tillsammans med någon annan. Är det någon som körar bakom scenen? Måste jag ja, det är Jessica Marberge som är dubbar lite i refrängerna sådär. Det är bara hon? Ja, okay. Nej det är en tjej till. Matilda heter hon va? Från huskören? Ja, precis. Ja. Om du hade varit 10 år yngre, hur hade ditt liv sett ut då? Oscar Sia. Nu ska vi se. För 10 år sedan, hur gammal var jag då? Då var jag alltså 18. 19. Va? Gud, jag får inte göra mig yngre än vad jag är. Nu ska vi se. Ja, då hade jag gått fortfarande på gymnasiet. Ja, och jag gjorde Melodifestivalen. Då, det året. Kom ihåg med hela världen för mig. Ja, jag hade nog hållit på med musik, det tror jag.